Nej, den ska vi skjuta. Lucy och Lord. Han fick jag. Torbjörn. Skjuter Torbjörns turret. Mercy. Han skjuter. Aj, han överlevde. Och det är så nära. Overwatch 2. Förberedelsematchen. Nej men tjenare noobs och välkomna tillbaka till Teiban spelar. Ni verkligen älskar Overwatch. Jag älskar att se era kommentarer i kommentarsfältet. Skriv en nu för tusan. Skriv vad för färg dina sockar har. Mina är vita, precis som allt annat jag har. Kolla, jag har vit mus, vitt tangentbord. Det är här ett 915 TKL från Logitech. Plus att jag har nya astrolurar som heter Astro A10 version 2. Allting är vitt och så har jag på mig en Josa Grog t-shirt från Arga Skånska Män. Och jag tänkte att vi måste ju bli bättre på det här spelet. Vi måste ju hoppa in, spela lite Hanzo i Quick Play och se hur det går. Och dessutom så snacka om att de nu har skickat ut på Battle.net Larchen. Plus efter jag fick ett mail som jag trodde var typ ett skammail nästan. Att man kan nu skriva upp sig om man hade lyckats logga in, vilket jag inte har, på Battle.net's hemsida för att få vara med i beta-testningen av Overwatch 2, som är typ player vs player test eller något sånt där. Jag trodde inte att det skulle hända så här snart, men i alla fall, snart kan man spela Overwatch 2. Och jag tänkte fråga er, förutom vilken färg ni har på sockarna då, är ni taggade på Overwatch 2? Jag hoppas att det ska bli riktigt, riktigt bra. Oh, va? Jag fick en match! Yes! Jag gick ju och torkade av händerna. Jag hade lite handsvett. Det är så himla varmt alltså. Hans Melange. Det blir Hans alltså. Vilken perfekt start på dagen. Lone Wolf ska vi byta. Wave. Det känns lite varigt. Det får bli den. Okej, då hoppar vi in. Det blir Havanna tillsammans med ett... men det ser ut som ett hyfsat lag ändå. Och nu ska vi se om jag ens överhuvudtaget kommer vara redo för Overwatch 2. Oj. Det är en Torbjörn också. Okej, vi kanske kan... försöka breaka den här väggen helt enkelt. Och få... Jag försöker skjuta här bara. Få till en god liten ult tillsammans med vår Zarya. Och skjuta lite hans och skott helt enkelt. Jag trodde att Overwatch 2 kanske inte skulle bli riktigt... Vänta. Det är någon här. Jag trodde faktiskt inte det skulle komma så pass snart, alltså information om det. Men nu, alltså den där... bra, nu fick vi äntligen... Oh, han är låg nu. Nu fick jag äntligen en bra träff på den där lilla turreten. Yes. Åh. Jag försöker skjuta Torbjörnen här borta. Nej, han överlevde. Jag tycker att jag ändå har hyfsat aim för att inte ha spelat så himla mycket. Där, alltså jag får inte så mycket HS alltså. Men nu, nu börjar jag ändå få lite mer förtroende för Overwatch 2. Och jag känner ju, det hade ju varit kanske det bästa som kan hända min svenska kanal här. Vi har ju inte varit så aktiva på som man kanske hade velat på kanalen. Men det känns fantastiskt nu att bli bara lite bättre i min mage. Ha lite content att göra. Så får vi, alltså man får ju vara nöjd med den som, vad ska man säga, slicen av svenskt gaming gameplay som man har helt enkelt. Det var en bra. Jag drar en ult här på höger. Oh my god. Alltså, har inte jag dött än? Det har jag faktiskt inte. Där är någon sorts turret här som jag måste... Alltså, det här är Bara jag som försöker mata. Det här var ett bra skott.
Okej, det var en intressant ult i alla fall. Men om Overwatch 2 ska ju ha 5 mot 5, det vet vi i ens gameplay. Sen är det ju mycket utav själva det nya i Overwatch 2. Det är ju också typ att man det ska vara mycket så här, player versus, alltså vad heter det, electronics, alltså typ att det är att det då är där dog jag för första döden, ja, att det man spelar med 4 andra kompisar eller med 4 randoms och så möter man datorn typ, alltså då för att, typ som de här små spelen de har haft när det är kanske något nytt i spelet som de behöver promota. När man ska köra mot de här robotarna, pusha karten framåt sakta men säkert. Så det kommer vara många sådana missions. Det blir väl som något sorts, ja men lite halv grindande spel helt enkelt. Alltså, ingenting går upp mot ett HS. Och han är 1 HP. Eller vad säger jag, den är 1 HP. Det är svårt att få HS på de här. Det var en perfectly placed. Alltså, nu matar jag lite. Han måste dö. Nej. Åh. Nej! Han, jag trycker på Q. Nej, det gjorde jag inte. Det kom en Genji där alltså. Så det ska bli intressant. 5 mot 5. En mindre tank kanske. Eller en mindre DPS. Och det... Jag har tänkt att 6 mot 6 i Overwatch är det sättet man ska spela det på. Men det kanske blir lite annorlunda. Hur som helst. Och vi vet ännu inte så mycket om Overwatch. Men sekunden som jag vet mera, då ska jag ju såklart ladda upp gameplay. Ska faktiskt försöka få tag i en kod så tidigt som möjligt såklart. Så att jag kan göra lite innehåll. Det är faktiskt en kille som pushar vår tur, eller vår kart här framåt. Nu är det faktiskt lite knepigt här. Vi har 3 minuter kvar. Bra, vi tar. Ta Mercy, kom igen. Nej. Torbjörn, alltså Torbjörns huvud är väldigt svårt att träffa. Och jag gick rakt in i slemmet. Det är lava. Jag och min tjej, vi var ju på Island i höstas. Så vi var på en lavashow och såg riktig lava inomhus på en liten show som han hade smält ner. Alltså samma sorts lava fast nedsmält igen. Och så hade han gjort en show till den. Han var som en liten hemmabyggare, han och hans fru som hade en show helt enkelt. Vi kan se, Weeps kanske slänger in. Ett klipp därifrån. Now you're gonna see the bubbles, that's just the ice bursting through the lava in the form of steam. Have you heard about Pele's here? So it's really thin strings of lava formed in the nature when the crater is degassing and the wind is able to blow the lava into these really, really thin lava streams. Det är svårt med HS. Nu vill jag ju ha. Vad läskigt! Okej. Jag måste ta hand om den här turreten. För annars gör ingen det. Inte idag! Inte idag, kapten Torbjörn! Inte idag. Inte idag. Jag måste i alla fall, hur som helst, säga att de mina nya lurar här från Astro, som är faktiskt ganska schyssta lurar om man behöver ett par. Nära. Som man bara kopplar in dem med sån här vanlig 3.5-sladd, så är de riktigt rekommenderade. De är inte heller superdyra. Nu låter det som att det är någon. Det är jag en McKrill där bak. Nej, han heter inte McKrill. Han heter ju för tusan Butch Cassidy. Alltså... Aj!
Han heter ju Butch Cassidy. Det här känns som att det är perfekt. Om vi lyckas pusha hela den här payloaden nu in i mål. Jag kommer vara så nöjd. Ja, jag kommer vara så nöjd. Jag kommer vara så nöjd. Och Overwatch är faktiskt ett kanonspel att göra YouTube-videos på när man har roligt. Och inte alltid. Jag har ju väldigt stora problem att inte vinna, eller vad man ska säga. Så jag måste, oj då, bli bättre på att bara spela tv-spel för att för skojs skull, inte alltid hela tiden jämföra mig och tänka att jag måste vara MVP på laget för att det ska bli en bra YouTube-video. Det är faktiskt inte så lätt. Huge, som man säger. Jag tror att jag drar en ult här till höger. Torbjörn, alltså nästa video, då ska jag spela Torbjörn också. Åh, oh, jag höll på att få Mercy ur span alltså. Ah! Det var ju nej, Cassidy, ta han! Alltså Mercy. Alltså den här Mercy är MVP. Vem ska vi skjuta? Lucio Lord. Han fick jag. Torbjörn. Skjuter Torbjörns turret. Mercy. Han skjuter. Aj, han överlevde. Och det är så nära. Overwatch 2, förberedelsematchen. Kan vi klara det? Nu är det dock farligt, för de kommer ur span. På löpande band. Kom igen! Ja! Uh-oh. Nu är det bollen. Bollen. Och min dator hängde sig. Min dator har börjat hänga sig lite grann. Jag tror att jag har lite för kraftfulla datorkomponenter. Som ibland drar lite väl mycket ström. Så jag behöver nog utöka min PSU. Men det får bli ett annat projekt. Oh, vilken kanonmatch med Hans Melange. Vänta, fick inte jag play of the game. 42% accuracy. Alltså, helt okej att det inte vara kanske super uppvärmd för Overwatch. Men ni vet redan vad ni ska göra. Ni ska kolla också Rocket League-serien, vägen till Grand Champion. Dra en like på den här videon. Subscriba. Sätt på notifikationerna. Och så får vi se om ni är taggade på Overwatch 2 eller inte.